Christer A hade inte många vänner. Både hans familjemedlemmar och bekanta beskriver honom som en enstöring. Men det finns ändå mycket att berätta om honom. Både det som finns i polisens förhör och utanför. Men det mesta som berättas i det här avsnittet bygger på källor från palmutredningens eget material. Det är hösten 1985. Christer A. har precis dömts för djurplågeri efter att ha sparkat på sin grannes hund ute vid sommarstugan på Vedahöjden. Annars bor han inne i stan, på Hälsingegatan 19 cirka en kilometer från biografen Grand där han brukar promenera förbi några gånger i veckan. Om dagarna läser han en grundkurs i historia, 30 högskolepoäng på Stockholms universitet som han inte kommer att fullfölja. Men något CSN-bidrag är dock inte nödvändigt just nu då han fortfarande har ganska god ekonomi från spelvinster och aktiehandlande. Den här hösten är han desto mer aktiv i Akademiska pistolskytteklubben där han har varit medlem sedan 70-talet och vunnit flera priser, bland annat klubbens grovpistoltävlingar. Han deltar på skytteklubbens styrelsemöten och syns ofta till ute på skjutbanan. Fem år tidigare, 1980, sköt han Olof Palme med en av sina revolvrar när denne dök upp i tv-rutan. Skottet gick rakt igenom tvn och in i väggen bakom. Enligt ordföranden i skytteklubben umgås inte Krister med några klubbkamrater. Han säger att han verkar vara lite av en enstöring till naturen. Han dyker aldrig upp till skjutbanan tillsammans med någon annan. Han kommer och går ensam och har en egen bil. En sak som ordföranden på klubben är säker på är att Krister alltid bär glasögon. Eftersom Christer inte jobbar vid den här tiden brukar han mest promenera omkring om dagarna. En till två gånger i veckan besöker han Svea konditori som ligger på Sveavägen, mittemot Tunnelgatan, på samma sida som biografen Grand ligger. Personalen har aldrig sett honom umgås eller prata med någon. Han är alltid själv och det är ju inget konstigt i sig. Till konditoriet kommer han komma och dricka kaffe allt oftare efter att mordet på Palme har skett. Den 28 januari 1986 får Christer ett kravbrev från Kronofogden. Den 5 februari 1986 får han ett nytt kravbrev. Den 27 februari, dagen före mordet, inför Palmes regering en fördubbling av omsättningsskatten på aktier vilket drabbar Christer hårt. Efter mordet på Palme deltar inte Christer A på ett enda styrelsemöte på Akademiska pistolskytteklubben under hela 1986. 1987, lite mer än ett år efter mordet säljer Christer lägenheten på Helsinggatan inne i Vasastan efter viss fördröjning och krångel med försäljningen på grund av mäklaren och flyttar ut till en betongfärgad lägenhet i förorten Västerhaninge. Han fortsätter dock att åka in till stan flera gånger i veckan för att sitta på Svea Konditori med utsikt över mordplatsen. Det har nu blivit januari 1995 och Christers bror förhörs av polisen. Sista gången han såg Christers Smith Wesson .357 Magnum revolver var för cirka fem år sedan, det vill säga ungefär i slutet av 80-talet. Fram tills dess brukade det, enligt honom, oftast ligga i Christers vapenskåp. Vapenskåpet var monterat i en skrubb och brodern hade hjälpt till med monteringen av skåpet. Broden har dock inte själv något särskilt vapenintresse och berättar att Christer A inte heller var någon direkt citat ”vapenbög”. Broden förklarar vidare att Christer A transporterade sina revolver i fodral och väskor och lade dem i bilens bagageutrymme om man skulle gå på någon skjutning av något slag. Broden har aldrig sett att Christer har haft eller använt något hölster utan det var olika väskor och fodral som han förvarade sina vapen Krister var mer intresserad av att vara en god skytt än själva pysslandet med vapen. Och han ville aldrig visa eller stoltsera med dem. Tvärtom, brodern berättar i förhör med polisen att Christer uttryckligen sagt till honom att han inte skulle berätta något för någon om hans vapeninnehav. Krister hade sagt att det är onödigt att någon kände till att han ägde några vapen. Brodern berättar vidare att Krister inte hade några behov av att gå runt i snygga kläder eller materiella ting överhuvudtaget. Däremot skulle det vara bra kvalitet när han väl köpte något som till exempel hans kameror och vapnen. Enligt brodern hade Christer fyra stora intressen. Att fotografera, att spela på travet, att syssla med aktier och att vara ute med sin båt. Christer A hade en flipper 575 eller 525 med trailer. Han for ofta omkring med båten för sig själv ute i skärgården. Han säger att han aldrig har förstått varför Christer flyttade ut från lägenheten på Helsingegatan i Vasastan till en lägenhet i en förort långt utanför stan. Kanske hade det med pengar att göra, men det kan inte enbart ha berott på aktieraset i Sverige efter regeringens fördubbling av aktieskatten då Christer även investerade och handlade med utländska aktier. Kort därefter flyttade Christer ut till föräldrarnas sommarstuga på Vedahöjden. Enligt brodern berättade inte Christer någonting om sina eventuella svårigheter eller bekymmer. Han var sluten som en mussla. Ibland stötte brodern ihop med Christer ute på krogen på Ängeln, i Gamla stan eller liknande. Christer var då alltid ensam. Christers förhållande med pappan var god, enligt brodern. De var i många avseenden lika varandra och gick bra ihop. Hemma hos föräldrarna förekom inga politiska diskussioner brorden vet inte heller vilken politisk uppfattning Christer har men placerar honom på den borgerliga sidan. Någon gång kunde man efter en tidningsartikel eller tv-framträdande kommentera det sagda. Om Palmemordet har de inte pratat överhuvudtaget. Möjligen någon kommentar någon gång vid ett tv-inslag eller någon artikel i tidningen. Vid något tillfälle hade de kommenterat spaningsledare Hans Olmers framfart i utredningen. Christer var då upprörd över hur det kunde hända. Att svensk polis var så inkompetenta att Palme överhuvudtaget kunde bli skjuten. En inställning som brodern delade. Vid den här tiden efter mordet träffades familjen relativt regelbundet ute på sommarstället och man hade så att säga ett normalt förhållande inom familjen. Brodern har inte märkt av någon mental ohälsa eller psykisk överbelastning på Krister i något sammanhang. Krister kunde dock brusa upp väldigt lätt, om han till exempel blev utsatt för omotiverat tjat och han kunde använda hårda ord. Christer har aldrig höjt rösten mot sin far och det förekom inte någon aga i familjen. Beträffande vad Christer gjorde under mordkvällen så kan inte brodern säga det till hundra procent men han minns det som att Christer hjälpte honom med uppsättningen av en stor och tung spegel hemma hos brodern. Detta kan möjligen ha skett den 28 februari eller dagen före eller möjligen någon dag dessförinnan. Men detta var i så fall under dagtid. Vad Christer gjorde på kvällen den 28 februari har han således ingen aning om. Han märkte inte heller av något särskilt avvikande beteende under dessa dagar som att Christer skulle ha varit stressad, grinig, irriterad, deppig eller liknande. Christer var som han brukade vara. Brodern påpekar att Christers enstöringsliv är något han har valt själv det är inget han har tvingats till, beroende på beroende att han inte kunnat umgås med andra. människor. Han minns när Christer sköt sönder sin tv. Kulan hade då gått rakt igenom tvn och in i väggen. Kulsplittret från mantlingen hade fastnat i väggen cirka en meter ovanför golvet. Brodern hade försökt dra ut det ur Christers vägg, men inte lyckats. Sannolikt kom splittret från en revolver av kaliber 38. Brodern säger i förhöret att han önskar att polisen hädanefter tar kontakt via honom själv om de har några frågor till Christer, för att inte oroa Christer i onödan. Christer hade nämligen blivit allt mer orolig och stressad av polisens ökade intresse för honom, till den grad att Christer ska ha sagt Kom det här ut i i pressen kan man snart inte bo kvar i landet. En sak som brodern hade funderat på var fantombilden som publicerades efter mordet. Denne var ju inte avbildad med glasögon och därför ville brodern meddela att Christer alltid bar glasögon vid tiden för mordet. Han var närsynt och såg lika dåligt som brodern själv som har minus fyra på båda ögonen. Christer var därför tvungen att alltid bära glasögon 1986 för att klara sig. 1995 besökte polisen Christers mamma Före besöket hade Christer, som vid tillfället bodde hemma hos henne, blivit hämtad av polisen och förd till Palmenheten. Mamman var lugn och samlad vid besöket och verkade svara på polisens frågor så gott hon kunde. Hon berättade att Christer förvarade sina vapen i ett vapenskåp av metall ute på landet. Såvitt hon vet hade Christer ett eller två gevär och några pistoler. Hon förklarar dock själv att hon inte vet skillnaden mellan pistol och revolver. Hon berättar att Christer tidigare hade tagit jägarexamen och senast han använde något vapen var när han var på jakt på Öland för något år sedan. Han jagade då rådjur. Hon vet att Christer är med i någon skytteförening och att han brukar skjuta på någon skjutbana utåt Sårunda och på något ytterligare ställe utåt Södertälje. Hon har själv inte sett geväret eller gevären utan bara fodralen som Christer förvarar vapnen i. Krister hade skjutit lite då och då med pistolen på tomten ute på landet. Han hade satt upp en tavla som han sköt på. Bakom tavlan satt ett metallskydd som fångade upp kulorna. Krister hade inget vapen hemma vid förhörstillfället. Mamman berättar att Christer är intresserad av trav, att paddla kanot och fotografering. Hon vet inte exakt när Krister flyttade från lägenheten i Vasastan men kommer ihåg att det var i samma veva som Palme skulle göra någon skatteomläggning eller justering som eventuellt hade med beskattning av reavinster vid försäljning av bostadsrätter eller dylikt att göra. Beträffande Christers umgänge med andra människor säger mamman att sonen aldrig visat upp någon flickvän. Han har heller aldrig pratat om någon fästmö eller annan kvinna. Han är egentligen en enstöring, berättar hon. Hon tror inte att Christer har något politiskt intresse men hon vet att han inte är förtjust i Socialdemokraterna. Angående humöret. Visst kunde Christer tappa humöret någon gång, som alla andra. Men annars var han så snäll och god. Hon har aldrig tittat i Christers vapenskåp och hon har ingen nyckel till det. Hon hade ingen kontakt med Christer på något sätt i samband med att Palme blev mördad. Som att de till exempel skulle ha pratat på telefon om saken eller liknande. Hon kan inte komma ihåg om krister överhuvudtaget kommenterade mordet på statsministern vid den aktuella tiden. Ibland kom krister och hälsade på och så träffades de ute på landet. Den 29 augusti 2019 ringde Christer A's kusins sambo till polisen. Hon uppgav då att Christer A. ska ha erkänt för kusinen att han skjutit Olof Palme. Hon passade även på att berätta att Christer bodde på Helsingegatan vid mordtillfället och att han många år senare tog livet av sig genom att skjuta sig själv. Hon berättade också att Christer ska ha ägt en Smith Wesson revolver. Uppgifterna hon lämnade redovisades för Hans Melander som bestämde att ett samtal skulle hållas med Christers kusin, vilket också skedde hösten 2019. Kusinen förnekade då att han ska ha berättat att Christer A mördade Palme. Däremot hade han sagt till sambon att han är helt övertygad om att Christer A låg bakom mordet på Palme. När polisen då frågar vad som gör honom så övertygad svarar han att det beror på alla de kontakter som han har haft med Christer under åren fram till hans självmord. Christer hade berättat för honom att han avskydde Palme och han hade även visat sitt vapen för honom. Att Christer efter mordet flyttade från Hälsingegatan förstärkte hans misstankar ytterligare. När polisen förklarar att sambon har berättat för dem att han har sagt till henne att ”vissa saker pratar man inte om” och frågar vad han menar med det svarar han något i stil med ”mina misstankar mot Christer”. Och den här kusinen är inte ensam om att ha de här misstankarna mot Christer A. Detta är en återkommande uppfattning bland släkt och bekanta. Detta faktum att personer som kände Christer A misstänker honom för mordet. Gör de inte det så anser de honom åtminstone fullt kapabel till att begå ett statsministermord. Det är mer än vad man kan säga om till exempelvis den osannolika grafiken Stig Engström. Bland hans närstående finns det absolut ingen som kan tänka sig en sån sak. Det går inte ens att föreställa sig att en kärleksfull Stig skulle kunna begå en sån hemsk gärning. Med all rätt. Stig är inte den typen. Men många av Krister bekanta och släkt misstänker honom alltså. Det ska nog till mycket för att dra en sån grov slutsats. Skulle verkligen Stig Engström ha skrämt biobesökare med någon obehagligt stirrande blick? Skulle verkligen Stig Engström ha fått den annars så orädde flygledaren Lars-Erik att bli så rädd att han låste in sig själv i bilen? Bara lek med den tanken. Var det kanske Stig som vittnen såg? Den 52-åriga Stig gav i så fall även intrycket av att vara en man i 30 till 40-årsåldern som såg ut som en mörk svensk med en sammanbiten boxarblick. Vad tycker du? Är det kanske trots allt den 52-åriga Stig som är den 30 till 40-åriga mannen med stirrande blick och skrämmande beteende? Eller är det mer sannolikt att det är någon annan de har sett? Tack för att ni har tittat och lyssnat. Tack till er som swishar en slant. På återseende.